Den här veckan så är det bara tågresor. Ja. Så jag hoppas att ni njuter lite extra där hemma. Exakt. Är ni med? För nu byter vi resmål. Och jag säger återigen så här. Vart är vi på väg? Vart är vi på väg? 10 poäng. Vart är vi? Vi åker västerut mot den gamla femman. I trakter där det är erkänt kärvt att komma över bron. Staden har faktiskt ett namn, fast släkten slocknar i Polen. Vart är vi på väg? Allvars bron. Ja. Staden har faktiskt ett namn, fast släkten slocknar i Polen. Vart är vi på väg? Allvars bron. Ja. Släkten slocknade i Polen. Tunnel. Och apropå Patti då, tuff. Ah! Det här var ju trevligt.